Manchester City, Premier League-startens stora vinnare så här långt med 2 segrar, 6 poäng och 6-0 i målskillnad efter 2 matcher alltså. Och den senaste vinsten, blytunga 3-0 mot självaste Chelsea, det är det de har i ryggen. Inför mötet med Everton, det blir ett test där på Goodison Park. Det är ju ett lag med kapacitet, det vet vi sedan tidigare, vi har sett det också i inledningen av säsongen nu. Och nutidshistorien pekar mot det. Flera av de stora lagen har gått under på Goodison Park där. Inte minst City har haft svårt mot just Everton. Ett slags boogie team de senaste åren för deras del. Den här veckan har Manuel Pellegrini varit ute och snackat en hel del i Manchester Evening News. Bland annat om försäsongen. Att de här resultaten in i Premier League-starten är ett bevis på att han visst skötte försäsongen korrekt. Att han hade ett bra upplägg. Att det var helt rätt att skippa resultaten under de där försäsongsmatcherna. Många av experterna och bedömarna hade ju en annan uppfattning och bedömde City som inte alls så skickligt och titelkrigande som det nu visar sig kunna vara. Dessutom är det så att under veckan har ju laget förstärkts. Rubriken har ju fortsatt kring Nicolas Otamendi och till slut så blev det en förstärkning på den enligt många svagaste punkten för Citys del. De där ryktena kring Kevin De Bruyne, de fortsätter, de tycks aldrig ta slut. Det där med försäsongen och resultaten förresten, det är rätt intressant, är det inte det? Tycker ni inte det? Att det lag, den klubb som många tycker är allra ytligast, kanske tog allra lättast på sommarens jippomatcher. Någonting att ta med sig in i tredje omgången, strax en del Pellegrini-tankar, nu också några spelfunderingar. Hej på er, Daniel Olenklint här. Nu har vi kommit fram till söndagens matcher och jag tänkte prata lite grann om en otroligt intressant match, nämligen den mellan Everton och Man City. Hemmalaget Everton inledde svagt, fick bara 2-2 mål i sista minuten mot Watford. Hämtade sig snabbt, slogs av 15-3-0 borta och en viss Lukaku gjorde 2 mål i den matchen. Och, det är ett starkt anfallshot framåt som Everton har. Bortalaget Man City har ni säkert sett. De körde över West Bromwich, vann 3-0. Körde över Chelsea, vann 3-0 och jag tycker laget ser riktigt imponerande ut. Jag har kollat på oddsen här och jag har ett spelförslag. Jag tror att det blir öppet, mycket anfallsfotboll och därmed också chans till flera mål. Så mitt spel i den här matchen blir över 2,5 mål till priset 1,65. Lycka till! Men det är ju så att det där måste ju sitta, för det inger ju en trygghet. Det inger ju en trygghet för spelare som Sterling som de har värvat in för över en halv miljard. Om han ska lyckas offensivt till exempel, och anfallsspelet, så måste ju liksom grunden sitta hur tråkigt det än låter. Och den satt inte till 100% för att gå för seriesegern förra säsongen.